Hej och välkomna till dagens lilla öppning. Det blir en extra öppning, en bonusöppning. För jag har fått en present av en vän till mig. Som har gett mig 3 stycken Paradox Rift Boosters Packs. Och det ska bli väldigt spännande. Jag har inte hunnit köpa några Paradox Rift själv än. Eller ens öppnat några. Så det blir första gången för min del. Så får vi se vilka kort, om det finns någon häftig artwork eller vad som döljer sig i paketen. Jag vill också passa på att tacka för responsen jag har fått och de prenumeranterna som har valt att prenumerera på min kanal. Det tackar jag för. Jag som sagt hoppas att ni tycker om och tycker det är roligt att hänga med i mig när jag öppnar mina Pokémon-kort i min samling och så. Så nu var det med, inte mer med det. Så nu kör vi. Ska vi se här. Ska bli intressant. Första Paradox Rift-paketet. Ja, lite häftigt. Kodkort. Vad ska vi se? Vad vi har. Vi har en Ferroseed. En Pampor. Gible. Blitzel. Cyclizar. Professor Turus Scenario. Minchao. Wiglet. Donduso. Åh, en Iron Valiant EX. Och Basic Fire Energy. Nu är det ju så att jag har ju inte tagit upp mina sleeves. Så det får vi göra. Det blir en plastficka till den där. Så. Vi ser. Och lite häftig. Iron Valiant EX. Lägger vi den där. Då tar vi nästa. Då har vi den. Iron Violent EX på bilden. Se vad som döljer sig i detta paketet. Och där har vi den. Kodkortet. En Dwebble. Whismur. Dewblade, Surskit, Gorgeist, Tatsurgiri, Vanilluxe, Earthen Wessel, Tink-Tink. Åh, kolla 2 hits i 2 paket. En Tsarena EX och sen en Metal Energy. Vi tar fram en sleeve till. Tinka Tink. Detta är en av de nya Pokémonens Evolutions line som släpptes i de nya Scarlet and Violet-spelen. Och just den här Tinka Tink och Tinka Tong och de, det har blivit en av mina favoriter från just de spelen som släpptes där. Så det var lite trevligt att få den där. Då ska vi se, då har vi ett paket kvar. Se ifall vi går 3 för 3 med hitsen här. Det är inte illa. Nu ska vi se. Då har vi ett kodkort. Då ska vi se. Vanillite. Sharkadet. Oj. Swablu. Pansir. Minior. Simporo. Sebstrike. Och Orphorn. Kolla, nu spoilar jag allt här. Ser man lite bakom. Simseer. Oj, oj, oj. En Mewtwo EX.
med Terra. Det är ju den nya mekanismen i de nya spelen Terra. Vilket betyder att man kan ändra sin Pokémons vad heter det? Ja, nu tappade jag orden totalt här. Men Mewtwo är inte bara psychic, utan den kan vara dark eller fire eller någonting. Det är ju, Terra ändrar ju den, så att säga. Ja. Åh, nu tappar jag ordet för helt här. Ja, ja. Så är det. Men det var inte illa. Tre paket. Tre fina hits. Det är ju riktigt fint. Mycket bra. Jag tackar ödmjukast för paketen. Det var en väldigt trevlig och uppskattad gåva och present jag fick av er. Och som sagt, jag hoppas ni tycker om denna lilla miniöppningen, bonusöppningen här. Som kommer ut innan ordinarie. De är ju, kommer ju läggas upp måndagar klockan 12.00. För er som är intresserade och vill hänga med i mitt äventyr i min Pokémon-öppning. Och tacka till alla som har prenumererat och gillat och kollat på videorna framförallt. Så önskar jag er en trevlig kväll. Och ha det fint nu. Så ses vi på måndag. Tack och hej! Det jag försökte förklara innan var ju typ. Det finns ju olika typer av Pokémon. De kan ju vara eld, vatten, gräs, sten, och fighting och psychic. Och det en Terra gör är ju att den byter den här typen då, så att som sagt att Mewtwo kan bli, den är ju psychic i vanliga fall, men den kan ju vara psychic dark eller psychic fire eller psychic vatten. Nu håller jag på att blanda svenska och engelska här. Ja, ja. Men som sagt, tack för att ni tittade och ha det fint. Så hörs vi på måndag. Tack och hej!